Vad fan kom det? Du får trycka fram med benen. Går du över så bara så är jag. Nu är det inga problem längre. Lägger magen på. Fan, jag tyckte remmen nästan försvann där ett tag. Det är synd att du inte har så mycket bög kvar, Max. Ja. Du är inte ens ute på vattnet. Kom igen. Ska vänta lite med de där konsterna. Spelpoängen får du inte om du är över vattnet.